Okej, vad kan detta vara för något nu då? Carolina ville visa mig en bra låt, sa hon. Jag skulle trycka här. Får vi se om det kommer någon bra låt. Det är ju en musikanläggning i alla fall. Kanske dags att börja dansa snart då. Oh, vad är detta? Oh. Aj, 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 aj. Det här var ju nästan som mina öron ramlade av. Jag blev lite lurad. Ja, kul var det.